Så jag hade en tortillkniv här, de här poliserna. Linus då, jag vet inte vad hon hette. Hon hette någonting, hon hade träffat mig förut, sa hon. Jag fick blåsa i... den där apparaten. Sen tog han fram en penna, så där vanlig, ni vet. Blå och delvis blå, delvis genomskinlig penna tog han fram. Den där klassiska bickpennan. Och så höll han fram för mig och jag skulle följa hans penna upp och ner, vänster och höger och de var ju nöjda med alla tester. Det var ingenting där. Men de var inte nöjda med att jag hade inte gett dem körkort direkt. Att jag ville visa det genom fönstret. De var inte nöjda att jag inte tyckte om att hon står och pratar på mig på 30 centimeters avstånd ovanför mig och andas sin utandning på mig. När jag sa till henne att hon kan smitta mig med spikeproteiner och andra biovapen som injektionerna innehåller. Men det var ju fantastiskt att hon kände till mig. Hon hade träffat mig förut, så hon visste att jag har bestämda åsikter. Annars tror jag att de skulle börja att... Det var ju så, de sa till mig, nu ska vi ta dig till bilen och du ska ha händerna bakom dig. Och de började bli jätteaggressiva när jag inte gav dem körkortet i händerna. Och när jag inte rullade ner helt det där fönstret och började ställa frågor om vem de är. Jag trodde jag fick hennes bricknummer, men jag tror inte jag har det. Men jag tror det var 4341, men förmodligen inte. Men jag kanske har lite video på det, ifall de inte hör. Nej, de kunde inte komma in i min mobil, det kunde de inte, för jag har ju kod. Men det var jättesoligt fint. Och det mesta hemska är ju att jag utsattes för två covid-biovapen injicerade människors våld. Så de tog i min hand. För att påvisa att jag måste underställa mig dem. Utan att de hade visat några som helst dokumenterade bevis på att deras bolag har avtal med oss Konungariket Sverige, folkstatens medborgare. Och det har de inte. Och de frågar inte ens. De bara går och jobbar och det är Duns & Bradstreet registrerade bolaget. Utan att ställa några frågor. Och det är därför avrättas våra barn nu i skolorna. Där de tvångsinjiceras. För de är totalt felinformerade. Deras föräldrar är helt felinformerade. Den där injektionsstyrkan, den där injicerande SS-läkare och sjuksköterske och vanliga undersköterskepersonalen
som inte ens är undersköterskor. De bara lärt sig att injicera folk. Det är helt okunniga människor egentligen. De har inte genomgått någon medicinsk utbildning. De som sticker injektionerna i folk. Så sådana här två människor med vapen, våldsamt, beordrade mig att stiga ur bilen utan att ha några avtal med mig. Så jag har utsatts för organiserad brottslighetsöverfall här på vägen. Men jag förklarade för dem att jag försöker befria dem och de måste kolla vilka biovapen de har fått i sig. Men den där tjejen sa ju att hon har inte hunnit titta på det. Så det är fruktansvärt att de är så överbelastade att de hinner inte titta på det, vad de har initierats med. Så de är ansvarslösa också. De kan inte ens ta hand om sig själva i den positionen de är. Och det är därför att de är överbelastade. Så man ska inte jobba så mycket som folk arbetar i såna här yrken. För därmed står vi inför fara och vi är redan i faran, inte inför men i faran, att nästa år föds det inga barn. Det är över med hela folkstaten, med hela tusentalsåriga mänskliga civilisationen.